Det är Mats Karlsson Landré, han är alltså säkerhetsrådgivare på Atea. Det här ska vara ett strategiskt pass som sagt. Det blir nästan ingen teknik. Däremot så kommer det bli en del kring varför tekniken kanske inte är den första eller största utmaningen. Jag kommer prata om OT, varför det är viktigt, varför det är svårt eller kanske varför det är lite annorlunda om man är van vid IT och informationssäkerhet. Vad är riskerna? Vad är hoten i praktiken? Det blir ganska mycket personliga tankar så du får själv avgöra vad du håller med om förstås. Jag heter som sagt Mats Karlsson Landré. Jag är säkerhetsrådgivare och i princip bara inom OT, ett område som växer fort nu. Sysslar med rådgivning som sagt, säkerhetschefer, IT-arkitekter, IT-chefer, automationsfolk. Uppdrag som inhyrd OT-säkerhetschef, informationssäkerhetschefs, vikarie, driver kluriga frågor i olika verksamheter. Har en bakgrund som IT-säkerhetschef och IT-chef inom kärnbränsletillverkning här i Västerås där jag bor. Och jag ska passa på att göra reklam för mitt nyhetsbrev kring OT-säkerhet som ni hittar på otsäkerhet.se. Ja, OT, Operational Technology. Det är ju ett begrepp som börjar sätta sig. Jag såg radar har börjat översätta det med operativ teknik. Vi får se om den översättningen håller. Vid första anblicken så kan det te sig som att ja, men det är ju bara IT och så har vi tagit bort information och så gör vi något fysiskt istället. Och det ligger ju något i det naturligtvis, men det finns en del fällor i det också som jag återkommer till alldeles strax. Det ersätter en massa gamla begrepp och en del nya. Men jag tycker att just OT är en bra sammanfattning och kanske speciellt att ordet industri som ofta fanns tidigare har försvunnit eftersom det här långt ifrån bara handlar om industri. Ja, vad hittar vi det här då? Det här finns ju på många ställen. Olja, gas, fastighetsautomation, kemisk industri, sjukvård inklusive alla försörjningssystem. El, tillverkning av olika saker, dricksvatten, avlopp. Det som slår mig, som rör mig mellan de här olika branscherna är att det är fler likheter än olikheter. Det som kanske skiljer mest är spännvidden i riskerna och de konsekvenser som man försöker undvika i sitt säkerhetsarbete. Men jag tycker det är intressant att det är så mycket utmaningar som är gemensamma. Saker som att tekniken inte kanske alltid är det största problemet utan organisation, samarbete, missförstånd, olika grupper i företaget eller organisationen som inte lyckas samarbeta. Ofta när man misslyckas med något tekniskt initiativ så är det inte på grund av tekniken utan någonting annat. Det är oftast någon fysisk process naturligtvis som är viktigare än informationen som man hanterar. Inte sällan så är det hälsa och miljö som man vill vara noga med och det prioriteras högre än en annan säkerhet. Vi vill ha produktion men vi vill inte ha ihjäl någon och vi vill gärna skydda miljön medan vi håller på också. Vi ska komma ihåg att OT är ett stort område. Det är väldigt olika förutsättningar, väldigt olika krav. Ibland ganska extrema typer av risker. Det är människoliv, det är miljö, det är enorma värden i olika sammanhang. Och ibland så är det mer fokus på produktionstillgänglighet som ju blir viktigare och viktigare i och med att digitaliseringen på många områden går framåt och därmed gör oss mer beroende av att digitala systemen är där. Och det är väl här som en utmaning uppstår i det här att vi behöver väga ihop många fler områden av risker och konsekvensanalyser än tidigare kanske. Och det är ovana områden. Och det är också här som vi har lite olika, ja, ska vi säga, skillnader i världsbild som leder till att folk kan prata förbi varandra helt enkelt.
Och en anledning till att man pratar förbi varandra, det är ju att man använder ord lite slarvigt ibland. Betydelsen av ord. Här har vi ett exempel. Det här med IoT som har blivit lite, betyder lite olika saker beroende på vem du pratar med. Vissa leverantörer använder det som ett samlingsbegrepp för nästan allting, inklusive alla varianter av OT. Jag personligen tycker kanske inte det är så bra. Visst finns det vissa säkerhetsåtgärder som är gemensamma, och sysslar man med industri 4.0 så är det klart, områdena närmar sig varandra. Men det är väldigt olika prioriteter, och jag tycker de här begreppen säger kanske mer om problemet man vill lösa än tekniken man använder. IoT i betydelsen mäta saker kanske jag oftast tycker har mer gemensamt med IT egentligen än med OT. Ett bra exempel är väl, om jag har bilden här, det är något smältverk av något slag. Och det är inget som hindrar att samma sensorer och samma kommunikationsteknik används där som en kommun som sätter upp sensorer i sina papperskorgar för att mäta att de är fulla. Väldigt olika förutsättningar, och det är klart, kallar man allt det här då IoT så det är risk att det blir en del missförstånd. Här kommer man också ofta in i den här andra kluriga diskussionen. Man talar om convergence mellan IT och OT. Och naturligtvis är det så att de här områdena kommer närmare varandra. De kommunicerar mer med varandra. Men i diskussionen så blandar man ihop convergence när man pratar organisation, man pratar teknik, ibland är det leverantörerna som konvergerar, eller deras produkter som byter spår så att säga. Och jag tycker det är viktigt att vi kommer ihåg det viktiga, att det är väldigt olika problem att lösa, och det är helt olika risker som vi behöver hantera, och vi behöver vara tydliga med det i de här diskussionerna. Jaha, det här är ju en OT-presentation. Det är nästan lag på att man måste ha en Stuxnet-slide med då. Här är min sån. Jag tänkte jag tar med några kända incidenter som har koppling till OT. Det är urancentrifuger i Iran, det är avloppsvatten i Australien, Ukrainas elnät, en tysk smältugn, vi har vatten i Oldsmar, vi har Colonial som var kanske egentligen inte en OT-attack, men som fick konsekvenser i OT-världen. Och det är väl det som faktiskt är det vanligaste numera. Indirekta skador från kringliggande system och verksamheter. Det som jag kanske tycker är mest intressant på den här bilden är de två nere till höger, Trisis och Triton, som var skadlig kod som upptäcktes på ett saudiskt raffinaderi för några år sedan. Som då efter analys visar sig enbart är där för att orsaka fysisk skada både på anläggningen och i förlängningen ha ihjäl de som jobbar där helt enkelt. Numera pratar vi mest om ransomware och med all rätta, men vi får inte glömma att det finns i många verksamheter en farlig sida också. Och med tanke på att vi börjar se sånt här så känns det som att handskarna börjar komma av. Vi har ett inslag av hybridkrigföring i det här. Jag såg Gartner släppte en ny rapport här alldeles nyss där de förutser att 2025, vilket ju inte är så långt bort, så kommer vi ha sett OT-angrepp som har ihjäl folk. Och i deras lite tydliga bild så är det också så att det är kopplat till enorma kostnader förutom förlorade människoliv. Det blir intressant att se hur det här landar i de organisationer som läser det här. Jag kanske är tveksam att det blir ett stort problem. Det kräver ganska mycket om att förstå den fysiska processen. Det räcker inte med att ge sig på ett system. Man måste förstå vad som händer runt omkring också. Men absolut, med rätt dokumentation så kan
jobbiga saker hända. Så är det absolut. Ja, om vi nu ska sätta OT-säkerhet i ett sammanhang, hur gör vi då? Har man lärt sig någonting om informationssäkerhet eller läst någon av standarderna på området, så ser man ofta den här typen av strukturer. Informationssäkerhet är där för att skydda hemlighet, riktighet och tillgänglighet. Man delar upp det lite grovt i administrativ och teknisk säkerhet, och sen delar man upp teknisk säkerhet i IT-säkerhet och fysisk säkerhet. Och sen finns det fler nivåer i det där. Men hur stoppar vi in OT-säkerhet i det här då? Så att det blir bra och som alla, så att det hänger ihop. Ja, det mest uppenbara är ju naturligtvis, ja men IT och OT, det är ja, ungefär samma. Vi stoppar in det där. Ja, det är ju bra, men OT-säkerhet handlar oftast om fysiska saker. Informationssäkerhet, ja det hörs på namnet. Tänket är utifrån information. Det där blir, det blir inget bra. Det som har hänt i praktiken nu, det är att vi har fått en modell när vi talar som ser ut så här. OT-säkerhet är två saker. Och det där har rört till en del sammanhang. Jag vet inte, ärligt talat, själv vad, hur vi ska lösa det här på bästa sätt. Men det vill till att vi är väldigt medvetna om det här när vi diskuterar vad vi håller på med. Och det är viktigt med att hålla koll på de risker naturligtvis som vi vill ta hand om. Och i den här modellen så faller ju också de här tre, hemlighet, riktighet och tillgänglighet, i och med att vi inte pratar om saker som egentligen kan vara hemliga till exempel. Så hur ska vi då beskriva våra prioriteringar när det är så här? Ja, då får vi gå tillbaka till skolbänken. Pluggar man informationssäkerhet så får man lära sig CIA-triaden. Confidentiality, integrity, availability, hemlighet, riktighet, tillgänglighet. Och det är inte så konstigt, när vi pratar informationssäkerhet så hamnar man oftast i en situation där någonting behöver skyddas för att det är hemligt. Sen är det de andra också viktiga, men mindre viktiga. Sätter man en klassiskt skolad infosäk person framför ett OT-system så hamnar man gärna i någon sån här diskussion. Att, ja, men det är lugnt. Då är availability viktigast och de andra är mindre viktiga. Problemet där är ju att vi pratar inte om information längre, utan någon slags fysisk process eller en funktion som vi ska beskriva risker. Och då haltar ju den här modellen lite. Då har det dykt upp lite andra förslag på hur man kan beskriva det här. En som har blivit populär de senaste åren är de här tre. Control, operate och observe. Alltså kan vårt styrsystem hålla koll på den fysiska processen? Kan vi människor operate, alltså hantera process och system? Och kan vi människor se vad som händer i processen? Vilket ju oftast är tre viktiga aspekter. Ja, men här är tre bra begrepp. Här kan vi beskriva vad vi tycker är viktigast. Låter rimligt. Andra tycker att det finns andra ord som är bättre. De här tre har seglat upp som populära. Safety, resilience och performance. Alltså, kan det uppstå farliga situationer? Kan vår fysiska process stå emot störningar av olika saker? Och kan den fysiska processen leverera det som den är byggd att leverera? Vad är viktigast? Hur resonerar vi kring det? De här olika modellerna, det blev något av ett, jag ska inte kalla det krig, det är hårt, men mycket diskussion för ett drygt år sedan i branschen. Vilken modell är bäst? Vilken ska vi använda? Och jag vet inte om vi riktigt någonsin fick svaret, men jag kan tycka att det är viktigt att vi faktiskt använder alla orden. För det är precis här som alla de här farliga missförstånden och
felriktade initiativen uppstår när vi missförstår vad vi faktiskt är ute efter. Och det är en viktig del i det här att få IT-folk och OT-folk att förstå varandra. När vi har safety på tavlan så kan vi också ta den här varianten som är lite klurig i Sverige. Safety kontra security som ju översätts till säkerhet, läge två. Kan tyckas vara en fånig sak att hänga upp sig på. Men jag har själv varit med om flera gånger där man har fått, det har inte hänt något allvarligt, men man har fått göra omtag i projekt och så här för att man har helt enkelt missförstått vad man höll på med och hur man beskrev vad som var viktigt. Vi ska passa på och också nämna de här, tycker jag. ISO 27000 vet de flesta vad det är. Att bedöma och hantera och åtgärda informationsrisker i olika sammanhang. ISA eller IEC 62443, kanske mindre känd utanför OT-världen. Egentligen samma syfte som 27000 fast utformad för att passa i OT-världen. Hur hanterar vi risker kring driftavbrott, olycksrisker, miljöpåverkan och hur bygger vi våra system? Hur åtgärdar vi de här riskerna så att det blir bra? Här har jag sett en del spännande försök att vränga till ISO 27000 så att det ska passa i en ja, kallade OT-värld. Då. Och än så länge har jag aldrig sett någon lyckas av lite olika skäl. Min personliga syn är att det finns ingen anledning att försöka göra våld på 27000. Vi har 62443 och den passar väldigt bra ihop med 27000. Det finns ingen anledning alls att inte kombinera de här två i det ledningssystem man har. En utmaning kan väl vara att vi är inte så många som kan bägge standarderna. Det är en fördel naturligtvis, men det tror jag man kan hantera framöver. Några ord om typiska problem som jag springer på hos mina kunder. Tyvärr så får jag väl då överst ha någon slags osämja mellan OT och IT. Ofta så har den någon slags grund i att man har olika prioriteringar och man kanske misslyckas med att kommunicera kring dem på ett bra sätt. OT får ofta höra att men ni har gammal teknik, varför håller ni på och sådär? Långa underhållscykler, ja men det är klart vi ska patcha minst en gång i månaden. Nej, vartannat år har vi avställning, då kan vi patcha. Den ekvationen går naturligtvis inte ihop. Myten om luftgapet håller gudskelov på att försvinna, även om det tar tid. Den här tanken om att nej, men sitter inte på nätet eller sitter inte på internet, ja men då måste det vara säkert, finns fortfarande kvar i någon mån tyvärr. Och ett område som kanske för en utomstående låter lite märkligt, support på distans i OT-världen. Men det är ju så, och det har det varit långt innan pandemipåverkan, att ska man köra eller köpa framförallt ett system från en leverantör så är det mer eller mindre ett krav att leverantören får fjärråtkomst till det för att kunna lämna garantier och så vidare. Ja, vad gör man åt det här då? Jag tror att osämjan, ja det handlar bara om att skapa samsyn. Vi behöver, jag tänker en kollega till mig i branschen presenterar sig faktiskt som äktenskapsrådgivare. Och det är lite det handlar om, fånigt nog, att få människor att prata med varandra och utifrån det börja jobba gemensamt framåt. En viktig bit där. Skapa tydlighet, det här med prioriteringar och risker som jag nämnde tidigare är en viktig bit i det. Men också att man får ihop organisationen och de värderingar man har så att man drar åt samma håll. Gammal teknik, ja, det
Det är väl något som vi inte kommer komma ifrån. Det hänger ihop mycket med nästa punkt också. Där tycker jag att man inte ska hänga upp sig för mycket på att man inte har supporterlösningar. I många fall så kan man bygga bra system med supportade säkerhetslösningar i en osupportad värld. Det är naturligtvis inte perfekt, men det är ett stort steg framåt mot att inte ha det. Det här med underhållscykler, ja, det handlar ofta om patchning. Kan vi inte patcha av något verksamhetsrelaterat skäl, ja, men då är det förmodligen så, och då får vi hitta andra lösningar som ger samma effekt. Och det finns ju att tillgå. Luftgapet, ja, vi måste ha en realistisk lösning om vi nu vill ha någon form av luftgap. Det som oftast uppstår är ju såna här klassiska saker som att folk bär runt på USB-minnen istället och tänker inte på att det är en kommunikationsväg. Det finns andra delar också, men att hitta ett sätt som inte stoppar saker under mattan helt enkelt, utan adressera de risker som finns i den lösning man har valt. Support på distans, väldigt beroende på vad du har för verksamhet förstås, men i många fall så handlar det om att ta sig bort från det klassiska, vi kör en klassisk VPN, utan vi behöver göra något annat som är mer spårbart och ger oss bättre kontroll över saker och ting. Då ska jag skicka med några råd på vägen, tänkte jag. Vi har varit inne på det delvis tidigare. För det första, var inte allt för teknikfokuserad. Få folk att jobba tillsammans. Handlar ofta om klassiskt hederligt ledarskap. Jobba med olika prioriteringarna inom organisationen. Jag tycker den här gamla bilden är onödigt träffande i många fall. Man sitter i samma båt och har väldigt olika syn på vad som är på väg att hända. Ofta så kräver det väldigt mycket ödmjukhet från alla sidor, att man förstår att man inte vet allt och lägga gammalt groll åt sidan. Det kan handla om att göra saker som IT-säk och infosäk tycker att man gjorde för länge sedan. Men det handlar också om att dra nytta av de åtgärder som man gör idag på IT-sidan, även om det naturligtvis inte går att kopiera rätt av. Sysslar man med något som har med Industri 4.0 att göra, så vill det till att se upp, för där är det lite för enkelt att göra spännande saker och det skapar beroenden och därmed risker. Då ska jag slänga ett öga på framtiden, tänker jag. Vad säger jag framåt? Och vad tror jag kommer vara utmaningar framöver? Ja, jag tror tyvärr att vi kommer fortsätta att se fler och fler incidenter, och vi kommer se fler incidenter som är direkt kopplade till OT, men också ännu mer indirekta naturligtvis, colonial style. Vi kommer nog se tyvärr mer saker i den mer extrema änden, kallade hybridkrigföring eller vad du vill. När man börjar blanda cyber och kinetik kan börja bli svårt att skilja vapen och till exempel OT då. Det här var en händelse som gick ganska tyst förbi i media för ett par år sedan, när Israel svarade på ett cyberangrepp från Hamas med stridsflyg. Ganska brutal variant på det klassiska hackback-resonemanget. Man kan tänka sig många situationer där det här blir viktigt och OT inblandat. Vi börjar ju se att samhället trycker tillbaka. Vi fick i 2018 fick vi NIS-direktivet som blev svensk lag då, samhällsviktiga verksamheter. Och även om det går lite sakta så tycker jag att vi ser en tydlig skillnad på aktiviteten ute på många ställen. Nu går vi och väntar. Det ligger ett förslag sedan i julas på ett nytt NIS-direktiv, NIS 2. Mycket större piska
mycket fler branscher. Mycket OT. Man lägger till fjärrvärme, biogas, livsmedelsproduktion, läkemedelstillverkning. Mycket tillverkande industrier, vilket överraskade många. Fordon, kemikalier, datorer, maskiner, verktyg. Stort fokus på ledningens ansvar. Underleverantörer, en sån där stor bit som är viktig. Incidenthantering, systematiskt riskarbete i största allmänhet, krisplanering. Och som sagt, man har lånat piskan från GDPR. Vi pratar 10 miljoner euro i sanktionsavgift, om du vill säga illa, eller 2% av omsättningen. Vi får se. Det sista ordet är inte sagt på det förslag som ligger. Men vi som har varit med på resan tror att det kan komma vilken dag som helst. Och typiskt sen så när det väl slås fast så har man typiskt 18 månader på sig att agera på det här, vilket är ganska kort tid då. Just fokuset på leverantörskedjan kan ju också bli spännande om man är underleverantör till de här verksamheterna, för det kommer nog se ganska mycket tryck från det hållet. Jag tänkte då avsluta med den här bilden som jag kan tycka tyvärr är en bra illustration av mycket säkerhetsarbete. Man springer allt man kan. Känns inte som man riktigt kommer någon vart. Slår man av på tempot, ja, då börjar man åka bakåt istället. Och det här gäller ju inte bara OT naturligtvis. Vi har en allmän digitalisering. Vi knyter ihop våra dataflöden. Vi får mer integrationer som också skapar gemensamma risker. Jag skulle vilja säga att vi måste inse att vi inte kan lösa alla problem på en gång. Vi måste bli duktigare på att jobba med riskanalyser så att vi börjar i rätt ände. Och vi måste komma ihåg att IT och OT behöver skydda varandra i båda riktningarna. Lite apropå båtbilden jag visade tidigare. Då ska jag bara passa på. Påminna om mitt nyhetsbrev som ni gärna får ta hand om. Och tacka för mig och att ni lyssnade.